Jag heter Per-Anders Jande, jag är ordförande i Svensk Mat och Miljöinformation som är en ideell förening som jobbar med att sprida information om matens miljöpåverkan och vi jobbar också för en hållbar livsmedelssektor. Och jag representerar också nu kampanjen Vegonorm där vi försöker få framförallt skolor och kommuner att satsa mer på den vegetariska maten, vända på den här köttnormen vi har och lyfta fram den vegetariska maten och ha den som standard. Idag, det här panelsamtalet handlar specifikt om hur vi kan få en mer hållbar skolmat och framförallt med mindre kött eftersom vi tror att det är en viktig hållbarhetsåtgärd. Men vi kan förstås diskutera också andra hållbarhetsåtgärder man kan göra inom skolor och kanske också förvaltning i allmänhet. Men jag börjar med att presentera vår panel. Vi har väldigt många spännande deltagare och vi kan börja med härifrån. Lennart Bonesson, du är kommunalråd i Örebro. Ni har jobbat ganska mycket med maten och det får du prata lite mer om sen. Och här är Karin Bjerma, du är operations director, schools and universities. Vi kan prata svenska, verksamhetschef för Sodexo skolmåltid. Precis, på Sodexo, du är kostvetare också i grunden. Så har vi Karin Vangård, du är oppositionsborgarråd i Stockholm och representerar Socialdemokraterna. Och så har vi Ulrika Brunn och du är dietist och rådgivare på Livsmedelsverket. Du kanske har någon mer? Nej, jag har inga fler titlar. Ja, och du jobbar på Livsmedelsverket med de här frågorna. Och sist men inte minst så har vi Magnus Ness. Du är skolkock på Globala gymnasiet i Stockholm. Du har vegetarisk mat i 4-10 års jubileum med Legomat. Och du jobbar också vid sidan om lite med att utbilda andra skolkockar i vegetarisk matlag. Ja, precis. Projektet Vegolyftet där jag också har en kokbok som jag tar med mig. För att visa att det går och illustrera att det går att göra näringsberättad mat som är god och vegan. Eller vegetarisk om man så vill. Och jag tänkte bara börja med att kasta ut en fråga som handlar just om minskad köttkonsumtion i skolan. Bara hur ni ser på, vilka är fördelarna med att dra ner på köttet i måltidsverksamheten? Och ni får också gärna, om det var några konkreta, konkreta tydliga nackdelar med att ha som vego som standard eller det första valet i skolan. Finns det någonting som talar emot det? Så ni får jättegärna ta de perspektiven, fördelar och nackdelar med antingen minskad köttproduktion eller helt vego mat i skolan. Du får gärna börja med det. Ja, tack för ordet. Jag vill väl börja så här. För 10 år sedan började vi ett arbete i Örebro kommun. Jag har varit ansvarig för hållbarhetsfrågor sedan dess. Jag är Kristdemokraterna också, man ska säga. Ja, just det är sant. Och då var ju hela klimatplanen innefattade också livsmedel och matområdet som en viktig del. Och där hade vi målsättningar att minska klimatavtrycket med 50% från 2010 till 2020 då. Det är livsmedel och mat och det fanns ju många delar där, inte minst utbildning av forskare och personal som var grundläggande. Och med det så fick ju de redskap att skapa nya hållbara menyer överhuvudtaget. Vi har testat liksom olika delar och gjort en del tokigheter också. Som vi för 10 år sedan hade köpt för idag. Givet alls, vi hade ingen kommunikation omkring det. Men i vart fall, de smarta måltiderna minskar ju andelen kött och har fler, mycket mer vegetabiler överhuvudtaget. Och vi har alltid 2 eller 3 alternativ varje dag. Och om man skulle fråga eleverna så vet de inte riktigt om de äter kött överhuvudtaget. Och det var liksom lite poängen, att man äter mer hållbara måltider. Och det är klart att det gynnar ju hållbarhetsarbetet, det sänker klimatavtrycket och det finns massa hälsoaspekter också. Men det är ju ett led i vår klimatstrategi för att nå målen. Minskat svinn då från, vi låg på 20% och vi ska komma ner till 10%. Även liksom rättvisemärkta produkter överhuvudtaget. Så det är många delar i det här och våra måltider är helt fantastiska kommuner, det måste jag säga. Och våra kockar är enastående. Så släpp loss kockarna med bra utbildning och gör det liksom medvetet så får de redskapen att göra det. Det finns en massa utmaningar på vägen då att möta liksom motstånd och fördomar och mycket där kan man leva utan kött överhuvudtaget idag. Och vi har haft en del upprop emot det här då, men det måste man kunna möta.
så visst finns det en massa, men det är en viktig del i att minska klimatavtrycket överhuvudtaget i den offentliga verksamheten. Offentlig verksamhet upphandlar ju för 18% av hela bruttonationalprodukten. Om vi ställer de kraven så går det bra. Så mat- och livsmedelsområdet är väldigt framgångsrikt. Jag tänkte senare att vi ska gå in också lite mer på era tips på hur man kan kommunicera hållbarhet och få liksom positiv feedback. Men vi fortsätter med den här lilla rundan och först Karin från Sotexa. Ja, tack. Jag har jobbat med offentliga måltider i drygt 20 år, varav de sista 5 koncentrerat med skolmåltider. Och har ju upplevt en ganska otrolig resa under de 5 åren. Jag har ju dessutom förmånen att jobba med många olika kommuner och kunder inom både privat skolnäring och offentlig skolnäring. Och det har ju varit en fantastisk resa de senaste 5 åren. Så om det är rätt svar på din fråga Per-Anders, du vill ha fördelar och nackdelar. Jag ser att det finns ett gäng fördelar. Ser egentligen inga nackdelar, men jag ser ett gäng utmaningar som vi kanske behöver hantera. För 5-6 år sedan så var det ju fortfarande så i väldigt många kommuner och skolkök att vegetariska maten var någon form av specialkost som serverades i en avskild hörn som man mer eller mindre fick gå bio. Det var inte vidare roligt, det var allt för ofta en tråkigt kryddad böngryta med råris. Uppmanade ingen som inte såg sig som vegetarian att faktiskt våga smaka på det. Därefter tycker jag att vi generellt i Sverige har tagit jättestora steg till att marknadsföra det här på bra, mindre bra och rent av dåliga sätt, vilket har gynnat och missgynnat den här kampanjen och få det framåt. Som kostvetare och som ansvarig för väldigt många skolmåltider så ser jag ju egentligen bara näringsmässiga och klimatmässiga och kostnadsmässiga fördelar med det hela. Det är god, attraktiv mat. Vi har ju också förmånen att jobba med unga inom det här segmentet. Vi lär dem för framtiden. Alla som är någorlunda insatta i kostvetenskapen vet ju att de smaker man lär sig att acceptera och tycka om som barn följer ju med även upp i vuxen ålder, så att det är ju ett pedagogiskt ansvar vi har med oss. Det är ju också en väldigt bra förutsättning för att jobba med en kostnadskontroll. Vi har tyvärr inte obegränsad budget, någon av oss inom skolmåltiden, även om de varierar i olika kommuner. Här får vi verkligen chansen att jobba med kostnadskontroll och istället använda råvarukostnaden till bättre råvaror med ett bättre ursprung. Och jag tror vi kommer tillbaka till, sen, till lite olika sätt hur vi kan kommunicera och vad som har varit bra och mindre bra. För precis, det är ganska mycket erfarenheter. Fråga här. Mm. Men vi går vidare till nästa Karin och berätta lite om hur ni har jobbat i Stockholm. Det gör jag gärna. Jag är ju övertygad om att samhället ska ställa om till växtbaserad kost. Det finns framförallt 2 skäl av det. Det är dels hälsoaspekten. Vi vet att vi människor mår bättre av att äta växtbaserad kost. Men vi vet ju också att det är mycket, mycket bättre för klimatet. Och faktiskt minskar vårt klimatavtryck för världen. Jag gick själv över till växtbaserad kost 1 augusti 2017. Då av hälsoskäl. Och känner att det är det bästa jag har gjort, naturligtvis. Det är klart att på den resan så lär man sig ju väldigt, väldigt mycket. För man måste läsa på. Det är ju att börja plugga. Vad ska man äta? Det är inte att göra som, vad var det, Henrik Schyffert levde på nachochips och guacamole i någon SVT-serie liksom. Och tyckte att det här var ju ingenting att leva på. Utan man måste verkligen läsa på. När det kommer till jag som är politiker och vad är politikens ansvar för att samhället ska kunna ställa om. Det handlar ju naturligtvis om i många, många frågor grundläggande utbildning. Och vi har ju fantastiska kockar, vi har fantastiska dietister som verkligen kan utbilda vidare med växtbaserad kost. Men från politikens håll så måste vi också sätta våra tydliga målsättningar och våga dra upp matstrategier och riktlinjer. Jag var bland annat på en förskola på Södermalm som har en jättebra kock som också utbildar i vegansk vegetarisk kost och hade varit på Östermalm i Stockholm. Och den kökspersonalen hade det inte lätt, för där hade det stövlat in en arg pappa som hade skällt ut personalen.
och sagt att den här kaninmaten, det får ni servera till några andra, mina barn ska ha kött. Och det är ju klart att med sådana, då blir det ju tufft att arbeta. Och då måste vi från politiken verkligen våga peka ut att vi ska gå över till växtbaserad kost, eftersom vi vet att det är bättre både för klimatet och för hälsan. Utmaningarna vi har, det handlar just om att vi har en väldigt, väldigt stark köttindustri, väldigt starka lobbyister, vi har en väldigt, väldigt stark mejeriindustri som är kraftigt subventionerad. Och det är klart att det här är ju våra utmaningar. Vad vill vi att våra skattemedel ska gå till? Ulrika, ni på Livsmedelsverket utarbetar ju kostråd både för förskola och skola och äldreomsorg. Vad säger vi dem och vad tycker ni i den här frågan och hur ni kan stötta skolor? Absolut, alltså, Livsmedelsverket tycker att det är jättepositivt och vi uppmuntrar verkligen att skolor och förskolor att servera mer växtbaserad, mer vegetabilier. För att precis som ni tidigare har sagt, vi vet ju att matvanor vi får med oss från barndomen, de följer ofta med. Så det blir mer naturligt att äta en större andel vegetabilier, baljväxter, grönsaker, frukt, om man får med sig det från tidiga år. Och alltså både när vi ser till hållbarhet så pratar vi både miljö och hälsa, och det finns jättemånga hälsomässiga fördelar. Vi kan se att vegetarianer på sikt, de har en minskad risk för alla våra de här stora folksjukdomarna som är vanligt förekommande idag. Men däremot så ser vi inte att alla behöver bli vegetarianer, utan vi kan göra mycket bara genom att öka andelen vegetarier, minska andelen kött, använda mer lagringsdugliga rotsaker och grönsaker, öka andelen baljväxter och så. För det finns även en viss animalieproduktion som har miljönytta där ute för den biologiska mångfalden, för öppna landskap och så. Så att vi ser liksom inte att det här är svart eller vitt. Och utmaningarna om man ser det så också, så är vi medvetna om att om en kött eller animalier kan vara en viktig näringskälla för vissa grupper i samhället. Till exempel i Livsmedelsverkets senaste matvanundersökning bland barn och unga så ser vi en oroande stor andel av de unga tjejerna som faktiskt har en risk för järnbrist. Och det är också de som äter minst andel kött idag. Ja, Magnus, du liksom jobbar på golvet med maten varje dag. Så precis, jag hade tänkt säga ungefär det som redan har sagts. Jag kan bara understryka att det är förstås en enorm miljövinst och en hälsovinst. Och jag ser det ju varje dag. Och det är inte så att alla måste gå som vi gör nu på en gång och köra vegetariskt liksom, måndag hela veckan. Utan jag tror att det är en omställning, och det som jag märker som händer just nu, det är att det går väldigt fort. Och du underströk ju det här att det är dit vi är på väg. Och det känner jag också, bara att ha varit här i Almedalen nu och känt vad folk pratar om och varit på matmässor under året. Sen när jag började göra den här kokboken så har ju liksom spelreglerna ändrats. Jag fick ju revidera den i slutändan, för att jag trodde jag stod inför en jätteutmaning för 2 år sedan jag började. Men nu har jag ju sett att det här är ju mer så här. Den behövs ju överallt. Och det är jättekul, för nu händer det ju någonting. Så när det gäller utmaningar så tror jag att de är mycket färre än vi tidigare har trott. Jag tror en del är kvar i det här att nej, men det är så svårt, ingen vill äta vegetariskt och så. Det finns en grupp som behöver kanske tittas på lite mer, och det är varför unga killar i tonåren har en machokomplex kring det här. Och där har ju kanske vi vanliga förebilder som kockar till exempel, där är ju en möjlighet att berätta det, men det är ju fullt okej. Så att jag ser väl egentligen att utmaningarna är så pass, det går åt rätt håll, så det är att bara fortsätta lirka, känner jag. Jag tänkte, nu kan vi gå in lite mer på hur man genomför, hur man går mot mer växtbaserad kost, men vi kan också titta på andra hållbarhetsaspekter. Vi måste ju
tänka på matsvinn. Ja, det finns många sätt att många hållbarhetsaspekter man ska väga in. Och ibland så får man kritik också, som du nämnde Lennart, och det handlar väldigt mycket om kommunikationen, men kanske också, det kan vi gå tillbaka till med dig, och hur du som utbildar kockar, om det finns ett behov att maten kanske inte är så god som den skulle kunna vara. Så Lennart, du får gärna börja och berätta liksom om den här kommunikationen kring frågan, hur har ni, vad som misslyckades och hur man lyckas bättre för att få det att mottas positivt. En hållbarare satsning om man inte ska köpa så på. Ja, men det är klart man måste göra misstag i början, det är inte så konstigt, det gör ju alla. Och för 12 år sedan när vi körde en köttfri dag på ett skolområde, det var ju misslyckat. Det fanns ingen kommunikation, man bara drog igång det. Men med liksom kockarnas grundkunskaper och utbildning så skapar man ju jätteförutsättningar för att det kan bli lyckat. Det är grunden och en tydlig målsättning där. Det är ju helt avgörande. Sen finns ju det jag önskar mer av en utmaning är ju att jag skulle önska att skolorna jobbade mycket mer tematiskt med det här. För det är ju en fantastisk möjlighet för alla pedagoger att arbeta med det. Liksom alla, utifrån liksom mat och livsmedel och klimatutmaningen så kan man lägga in alla ämnen i stort sett och jobba tematiskt. Vi gjorde ett projekt som hette Vega-projektet inom ramen för klimatkommunerna, där jag är ordförande. Och det var 8 skolor som jobbade med elever, skolledare och personal för att förbättra kommunikationen helt enkelt, förståelsen och jobba med dem. Så det finns väldigt goda erfarenheter där och det blir en väldigt stark elevmedverkan överhuvudtaget i grunden. Och vi har 35 000 barn och unga upp till 18 år i Örebro kommun och de blir ju ambassadörer. Jag tror det var du som nämnde det. De får liksom kunskap och får det här in i kroppen och själen och att det här är liksom ett nytt sätt att leva på något sätt. De blir ambassadörer, men sen måste vi också kommunicera till vuxna, till föräldrar, för att det finns fortfarande mycket fördomar från vuxna och föräldramöter. Och jag skulle önska att alla föräldrar i Örebro gick och besökte våra restauranger som är så fantastiska, så de begrep hur vilka enorm mat man får, 2 eller 3 alternativ varje dag. Och det är helt enastående, jag alltid överraskar varje gång fint det är. Men steget till att kommunicera och skapa förståelse för det här och bryta ner fördomar. Sen finns det ju målkonflikter inlagt i det här som vi måste också... Vi har målkonflikten mellan ekologiskt odlade livsmedel och närproducerat och den biten. Vi har ungefär 65% ekologiskt odlade livsmedel i vår kommun. Men vi vill också skapa förutsättningar för det närodlade och biologiska mångfalden och behovet av det också. Så det finns många aspekter. Men med en tydlig målsättning och släpp då kockarna loss så kommer det gå väldigt långt. Men vi måste vara uthålliga i kommunikationen och ta hjälp av hela utbildningssystemet. De som är bäst är ju förskolorna som ju klarar det här utmärkt bra och ger våra unga barn förutsättningar. Så ju längre upp man kommer, ju svårare det blir det att få med från oss till våra pedagoger. Men det är inte omöjligt, men det är ju en jättemöjlighet för hela skolan att skapa förutsättningar för den. Att förstå den viktigaste samhällsutmaningen. Och där finns samhällskunskap, historia, matematik, allt finns med. Jag är själv lärare i botten, det skulle gå att jobba med hur fantastiskt det är. Och det finns goda exempel, men alldeles för lite, tycker jag. Mm. Vi kan ta Karin Wallner också från Stockholm, ni andra ska också prata. Ja. Men bara om du har några mer kommentarer om hur ni har kommunicerat i Stockholm, eller kommunicerar och reaktioner på den nya matpolicyn till exempel. Jag kan nog säga att kommunikation i Stockholm har ju varit att det har varit fantastiska kockar på förskolor och skolor. Så det har ju kommit mer liksom från våra förskolor och skolor. Och sen har politiken hängt på och tagit fram en matstrategi. Nu tycker ju inte jag att vår matstrategi är så vass som jag skulle vilja ha den. Om jag hade fått styra. Men det kan ju bli framöver. Men kommunikationen är ju precis det som Lennart är inne på. Är att liksom förskolorna, det är ju där man kan jobba väldigt tidigt med barnen. Min femåring kom hem häromdagen och så sa såhär, mamma nu måste vi slänga mat. Jag bara, va? Ska vi slänga mat? Ja, för det blir biogas i våra bussar. Det var såhär, ja, han hade lärt sig det. Men det var ju inte såhär, jag bara, nej vi ska inte slänga mat, vi ska äta upp resterna. Så det är klart att man får jobba
jobba med barnen på ett positivt sätt. Och det som du var inne på, att man inte behöver säga så att det här är vegans, det här är, för vi pekar ju inte ut att det här är det kött i, utan man ska bara presentera för ungarna vad det är och vad det innehåller och liksom på ett aptitligt sätt. Så kommunikationen, Stockholm är ju ja, stort, men kommunikationen kommer liksom från flera olika håll där naturligtvis Stockholms stad är bättre på att kommunicera. Och Karin-Björn, ni på Sodex driver ju skolrestauranger och det är väl en upphandling och så här, är det upphandlaren som ställer krav eller har ni också eget arbete med att försöka minska köttet som inte har med kravställning att göra? Du får gärna berätta lite om det. Ja, det är absolut en kombination och vi har ju sett genom årens lopp olika former av kommunikation som ni också är inne på. Och generellt kan vi säga att det är tre grupper. Att å ena sidan kan man väldigt hårt gå ut och marknadsföra förbudet av kött och liksom gå i bräschen för det. Sen kan man väldigt hårt gå ut och marknadsföra värdet med det vegetariska. Men tredje varianten är ju lite mjukt att man helt enkelt lagar jäkligt god vegetarisk mat och låter eleverna självmant välja och ta det. Och jag kan ju generellt tycka att gentemot eleverna så är det sista alternativet som funkar bäst. För de, jag tror vi alla, unga som gamla, har en inbyggd aversion att vi vill inte att folk ska bestämma över oss, vi vill inte ha förbud, vi vill inte att någon ska komma med pekpinnen. Men däremot så är unga ofta väldigt öppna för det här och prova på nya goda smaker. Och framförallt då är det ju vårt ansvar att se till att tillhandahålla att det ska ju vara helst det allra mest attraktiva alternativet. Däremot så har vi ju alla i branschen stött på den här pappan som finns på många skolor. Och där tror jag att det är en liten konflikt också, för jag menar idag så våra kockar har genomgått jättemycket utbildning, utveckling tillsammans med kocklandslaget och med olika inspiratörer. Och det är ju inte längre den här tråkiga böngrytan i ett hörn, men jag tror att många föräldrar tror när deras barn kommer hem och talar om att idag åt jag vegetariskt eller att de kanske rent av inte tänker på det, men föräldern frågar vad åt du idag. De berättar att de åt en grönsaksbiff och så kanske de glömmer att tala om att det är väldigt många tillbehör. Så att det är näringsberäknat och noga komponerat ihop alla aspekter. Men föräldern ser den här böngrytan och ringer då upp och skriker. Så att jag tror som du att föräldrarna måste ju komma ut i skolan. Så att jag är nog lite inne på att avdramatisera det hela för ungdomarna. Där lagar vi helt enkelt jäkligt god mat och ser till att de väljer alternativ. Medan skolledning och politik och vi aktörer kanske behöver ta ett vuxenansvar för eleverna i skolan. Och där går man ut och talar om att vi har tagit ett beslut i den här kommunen eller den här skolan eller det här företagen. Att vi minskar på köttet, men att vi säkerställer näringsinnehåll och att det finns tillräckligt många komponenter som säkerställer att proteininnehåll och mättnad och hela biten uppfylls. Så att det alltid ska finnas ett attraktivt alternativ. Jag frågar lite Ulrika, ni ger ju ger ut kostråd. Och, men hur stöttar ni skolan mer? Kan man kontakta er och har ni utbildningar? Eller, ja, alltså Livsmedelsverket har ju, dels har vi våra kostråd som riktar sig till den breda befolkningen. Där vi verkligen uppmuntrar till ett ökat ätande av frukt och grönsaker, baljväxter och alla de här sakerna vi har pratat om. Sen så ger vi också riktade råd, rekommendationer ut till skolor och förskolor. Och de i sin tur används oftast när kommuner tar fram sina egna matstrategier eller måltidspolitiska program som det kallas, som ger då riktlinjer till i sin tur skolor och måltidsverksamheter att kunna jobba mer hållbart exempelvis. Så det är ju en sak som vi gör för att ge stöd ut. Men sen så är vi har ett nationellt kompetenscentrum som jobbar med de här frågorna som stödjer just. Det kan vara kostchefer, det kan vara politiker, det kan vara kockar ute i runt om i hela landet som har frågor eller funderingar eller som kanske vill komma i kontakt med andra kollegor som redan jobbar på det här sättet. Så vi har någon liten sån här spindel i nätet roll där vi kan förmedla kontakter och ge exempel på goda exempel. Så det gör vi. Jag tänkte Magnus, du är ju, som jag nämnde tidigare, förutom att vara skolkock så är du också utbildad andra kockar och du har skrivit en kokbok och det är ju viktigt att maten är god och, men också näringsriktig och det har du ju sett till i din kokbok. Mm. Du
får jättegärna berätta lite mer om det, men också om dina erfarenheter från att vara ute och utbilda skolkockar i allmänhet som du träffar. Bra på vegmatlagning eller behöver de lära sig mer? Det varierar förstås. Ja, det varierar. Men det är ingen fel på ambitionen när det gäller just vegetariskt. Jag var ju beredd under mitt första år när jag började utbilda att jag skulle bara stötta på folk som satt så här. Ja, först blev jag skickad till någon tråkig kurs. Nej, tvärtom. Kockarna vill, kockarna tycker det är kul. De flesta inser att hur fräscht det är att jobba med enbart vegetabilier. Man slipper stå och sprätta påsar med fiskgaser och drälla kycklingspad över golvet och allt för det. Det blir en hygienaspekt. Men det är förstås alltså ett bekvämlighetsskäl, men framförallt också, det är fräscht, du kan jobba snabbare, mer metodiskt, du behöver inte vara lika, du kan vara lite mer sådär, ja, impulsiv och leka med färg och form och sådär. Det bjuder inte mycket mer sånt. Så att, nej, jag har märkt att, framförallt under workshops, så har jag märkt att det finns en enorm matglädje kring det vegetariska bland våra skolkockar. Många har ju gedigen erfarenhet. Många har ju likt mig sadlat om till liksom skolvärlden liksom för att lämna krogar eller någonting, just för att det funkar inte när man själv får barn. Och då blir ju det kommer in en enorm kompetens i skolvärlden som kanske inte fanns för 20-30 år sedan. Det har hänt rätt mycket där. Får jag bara nämna en sak som jag vill, som replik till dig där. Du pratade om vilka resurser man har i skolan. Jag skulle säga att hemkunskapen är en sån här riktigt bortglömd resurs för att kunna förankra oss barnen varför vi gör det här. Tyvärr har väl, vad jag förstått, inte hemkunskapslärarna något centralorgan eller någonting så att man kan liksom titta på det uppifrån. Men det är liksom en bortglömd resurs, jag bara nämna det. Någonting jag insåg igår. Både Ulrika och sen Lennart. Ja, nej men jag blir liksom ganska glad när jag hör alla prata om de här olika sakerna, för det är ju men just det här att vi idag, vi jobbar mer med att integrera hållbarhets- och måltidsfrågorna också i undervisning och i liksom skolans övriga verksamhet, att det inte bara är en matrast eller någonting som serveras vid sidan om allt annat. Det har ju vi pratat om jättelänge i våra råd och försökt att få en förståelse för. Så, och det här börjar verkligen komma, och vi behöver ha lite tålamod, för så småningom så kommer det dit. Och även hur man kommunicerar de här sakerna. Och vi förordar ju också att kockarna hela tiden, för nu pratar vi faktiskt om skolkockar, för bara några år sedan så var det mat. Men det är en enorm kompetens och kunskap som finns idag, men vi tror att man behöver ju fortsätta kompetenspåfylla kring de här sakerna också. För även om man ser kreativiteten och att det är roligt att använda de här matvarorna, så kan vi också få ibland frågor på Livsmedelsverket, lite osäkra kockar, hur ser vi till att det här blir näringsmässigt komplett och lite dem. Oftast så är det liksom, det är ingen fara, vi försöker dämpa ner den oron, för att det finns ju många bra hjälpmedel för att se till att maten innehåller det den ska. Ja. Nej, men jag tänkte, utgångspunkten är att ha hållbarhetsmålet som grund. Det är liksom själva målet, inriktningen. Så får man med de andra delarna också. Om man ska börja från början som kommun. Nu vet hur många kommuner har jobbat, men om man börjar ska man börja där och lägga den grunden. Sen är ju det här kul att se hur stolta kockarna är, alltså i vår kommun. Och det har skett något otroligt förändring de senaste 10-12 åren där. När vi började med det. Många kockar, du nämnde det, i restaurangbranschen är ganska tuff om man har familj, men jag ser att många kockar söker sig också till kommunen därför att man jobbar spännande med mat där också. Det har blivit en snackis i stan bland kockar och så. Så det är också ett värdefullt att man kan känna sig stolt som kock, och det smittar ju av sig. Jag vet, du själv var i skolan en gång i tiden när man kom dit, det var ingen jättekul miljö, det var bråkigt och de här tanterna hade ju jättetufft. Men jag kallar er kockar. De får utbildning, de har fått jättefin utbildning, alla våra kockar. De vinner priser också, det är inte helt fel att göra det. Vi blev årets bästa skolmatskommun förra året av White Guide, och våra kockar var där och var jättestolta. Så att det går att förändra mycket genom utbildning. Det är ju en tröskel egentligen, men vi ser resultat ända ut till eleverna och de förändringar som sker. Så det går att komma väldigt långt. Vad kallar man?
Och en sak jag inte tycker att du får glömma heller i den här liksom omställningen till mer hållbar skolmat, det är ju att våra matgäster behöver vara delaktiga. Så vi behöver, jag tänker att ett av framgångsfaktorerna hos just globala gymnasiet som har enbart vegetarisk mat, det är ju att man faktiskt lyssnade till sina matgäster. Så man lyssnade till de unga som, om jag inte har helt fel, det var ju de som röstade igenom. Ja, det var initierat av eleverna själva. Precis. Ja. Och det är ju en framgångsfaktor att man gör matgästerna delaktiga. Att man har kontinuerliga, om det är matråd eller elevråd eller något slags forum. Att man gör matnöjdhetsundersökningar. Att man verkligen lyssnar och tar till sig av idéer och tips som kommer in från matgästerna. Det tror jag är viktigt. Mm. Jag tänkte på Karin, du har ju också lite mer erfarenhet av att jobba mot friskolor, alltså privata skolor. Och där är det kanske lite annorlunda än i kommunerna, men jag har förstått att det finns några skolkoncerner då som känner att de vill satsa på just det här med hållbar mat och så där. Du kanske har lite insikt i hur de jobbar utanför den kommunala skolan? Absolut, och det kan tycka är positivt. Det är många som har en sund och bra syn på hållbarhet även inom den privata sektorn, vilket många tyvärr inte tror. Det som faktiskt de är bättre på är att de har bredare hållbarhetssyn, och jag tycker kommunerna har allt för mycket snöa in på att målsättningen bara sitter på ekologiskt. Inte om skälet att man inte har en klimatmålsättning och man inte värnar om lokalproducerat och så, utan ekologiskt är helt enkelt lätt att mäta. Man väljer att sätta ett mätetal som är lätt att mäta istället för ett mätetal som faktiskt syftar till att nå de övergripande mål man har. Så att själv förespråkar vi ett bredare tänk, att ekologiskt har sina fördelar och är en viktig del. Men många kommuner förespråkar också öppna landskap eller gynna närproduktionen. Man tycker att svenskt känns faktiskt lite bättre i hjärtat även om det finns problem att handla upp det. Men antibiotika-aspekten är viktig också. Så att ursprungsmärkning på kött och var köttet kommer ifrån tycker man är väldigt viktigt. Så lite mindre kött, men ett schysst kött som är bättre. Och då får ju det kosta lite mer eftersom man hushåller på totala sättet. Så där kan jag tycka att privata skolkoncerner ofta har kommit längre, att ha ett bredare tänk och nöjer sig inte med att höja ekologiska målet 10% varenda år. För att det har varit bra i många aspekter, men det räcker inte riktigt längre. Vi behöver ha en bredare syn. Jag tänkte Karin Vangård kanske får kommentera från Magnus får komma in också. För du nämnde lite att du ville ha en skarpare måltidspolicy. Alltså jag skulle gärna vilja se som exempel, ja, som finns i andra kommuner runt om i Sverige, att man kan ha den växtbaserade kosten som norm i både förskola och skola, och så sen har man det andra som komplement. Och där vet man ju av goda exempel att att det minskar ner matpreferenserna, vilket belastar köken väldigt mycket med olika matpreferenser. Nu pratar jag inte om medicinska skäl, utan liksom vad man vill äta och vad man inte vill äta. Och går man då över till en växtbaserad norm som grunden, och så sen har man medicinska matpreferenser på det, så underlättar det ju dels i köken, det underlättar inköpen. Vi har väldigt mycket att vinna på det här i offentlig sektor, för det är ju de facto billigare. Det går ju inte att sticka under stol med. Det var nästan min tuffaste utmaning, det var när jag skulle ha folk på besök hemma, för att jag är liksom uppfostrad i att då bjuder man på kött eller fisk, liksom färskt kött eller färsk fisk. Och så går man över till växtbaserad kost som är billigare. Då kändes det lite snålt att bjuda middagsgästerna på det, men nu har de lärt sig naturligtvis. Och det ska vi inte glömma i den offentliga sektorn, där vi prioriterar mellan skattemedel. Och har vi nu ett alternativ som är både bättre och billigare, när man uppfyller två krav, det gillar vi politiker, när man både är bättre och billigare, då är det ju klart att då är det ju lite grann hål i huvudet att man inte går den vägen. Men samtidigt kanske man inte ska kommunicera det billiga, för folk kan ju missuppfatta sig om det sparar vi in på eleverna, utan man måste kanske framhålla framförallt att det är bättre och nyttigare och godare, att man kan få mer för pengarna helt enkelt.
Ja, fast det är ju inte underskattat. Alltså det jag fick det största argumentet emot när vi tog matstrategin då från nuvarande finansroten, alltså som styrs av Moderaterna, det var ju just att så här, hur ska ni kunna uppnå er matstrategi? Den kommer bli mycket dyrare. Det var ju kostnadsargumentet som var liksom varför det inte skulle vara. Så det är klart att kostnader, det är vår skyldighet som politiker att ansvara för varenda skattekrona. Så det är klart att vi hela tiden följer kostnadsuppföljningen. Sen hur man kommunicerar det. Vi ska ju lägga mer utbildning på de som jobbar med maten. Vi ska naturligtvis lägga mer utbildningsresurser. Hellre lägger vi ju pengarna där än att ha för dyra inköp. Så att alla går ju igång och triggas på olika saker. Det kan vara ekologin, det kan vara hälsan, det kan vara kostnader. Och liksom kan man kommunicera hela konceptet så tror jag att det är en mer framkomlig väg. Då kommer man kommunicera olika grupper. Mm. Nu har alla begärt ordet, men jag tror Magnus, Lennart, Karin som är lika. Så Magnus, ja, det var egentligen bara replik på det du sa. Jag vill bara understryka ännu en gång, med mer vegetariska dagar i skolorna så kan man ju slussa medel till både ekologiskt och bättre kött om man avser att göra det, och frisk. Som sagt, det är inte vad jag förespråkar, men absolut, jag tycker man ska gå längre. Men hur som helst så är det liksom, det är bra, det är en sales pitch att säga att nu får era barn mycket bättre av det här, för att nu har vi det här. Och då ska inte det vegetariska vara dåligt eller billigt eller någonting. Jag bara menar att du får råd med mycket mer. Köttet är ju väldigt dyrt. Och till och med det billiga köttet är liksom kostsamt. Va? De äter ganska mycket av det, mer än de behöver. Så att, det var den repliken. Nej, men lite... återigen, målet att minska klimatavtrycket måste vara grundläggande. Det har vi ett mål på 50% från 2010 till 2020, och då samspelar alla de andra delarna där. Och sen, vi har precis samma budget förutom utbildningen då, som har varit extra satsningar, några miljoner kronor på alla kockar under åren. De har ju specialdestinerat, men skolbudgeten till maten har inte förändrats utifrån att man har gjort den här förändringsresan. Däremot har man väl nått en nivå när det gäller den ekologiska delen, runt 65%, då kan man kosta lite mer. Men jag tror också att det viktigaste för oss har varit att minska andelen kött i menyerna som ett första steg för att komma fram där och nå de andra målen. Sen har vi också en köttguide till våra kockar och inköpare, och det är svenskt ekologiskt naturligt kött är det minst dåliga eller det bästa. Och det är lite svårt att upphandla faktiskt. Jättesvårt bitvis för oss. Samtidigt som vi har några bönder som producerar det här, så är det svårt att upphandla i alla fall. De finns ju och arbetar med den biologiska mångfalden i ett område där kossorna finns. Men det är lite svårt att upphandla det. Men jag vill tillbaka till grunden. Vad är det för mål vi ska nå med måltiderna generellt sett för samhällsutveckling, samhällsomställning? Det måste finnas i huvudet och kroppen på. Sen är det en massa delmål. Sen kanske man kommer till olika slutsatser i vilken grad man har vegetabiler eller procent och så. Ja, nu ska Karin och sen Ulrika prata. Och sen kommer vi att släppa in publiken också för lite frågor. Men, jag tror det är väldigt viktigt att återinvestera där vi besparar in på minskade köttkonsumtionen i och bibehålla och ytterligare förbättra den vegetariska maten. För vi står i en ny generations matlagning och det finns en produktutveckling på marknaden. Det kommer mycket alternativa protein ut som vi behöver testa och lära oss hantera. De är inte alltid billiga från början, för det är självklart en kostnad för producenten att ta fram nya batcher av en ny otestad produkt. Jag tror också att vi kan behöva återinvestera i köksutrustningen. Upplever ofta på allt för många skolor så är det problem med platsen i linen, vilket gör att maten blir påvrare än vad den skulle behöva. Och för att den vegetariska måltiden ska bli komplett så behöver det ofta vara flera komponenter, och det är viktigt att alla äter av alla delar, för annars kan man utelämna en viktig proteinkomponent för att man bara tar av baljan för att den andra tvingas stå i något hörn. Jag tycker också att det är synd om vi börjar ta bort för mycket stekbord och annat. Jag vet att det är mer hälsosamt att laga mat i ugn, men det är inte alltid alla vegetariska biffar blir så roliga. Däribland behöver vi kanske ha ett traditionellt stekbord i. Så att jag tycker att vi skulle alla förlora om normkostnaden för skolmaten trycks ner, om den ytterligare blir 2 kronor lägre och där läggs som standard. Då ska den börja konkurrensutsätta sen, och sen börjar vi gå ner igen, och då är det svårt att bibehålla den kvaliteten.
Ulrika, du får avsluta innan vi tittar in publiken. Kul. Nej, men jag kan bara tillägga en till sak som jag tänker att man skulle kunna investera såna insparade pengar i. Och det är ju faktiskt måltidsmiljön. Den är oftast ganska kanske matsalig. Skulle kunna vara lite mer restaurangig. Och då tror jag att ännu fler skulle känna att det var en trevlig måltid som man intog tillsammans. Och sen så tänker jag, vi har pratat lite om liksom, vad är måltidernas mål och varför finns de till, de ska vara goda, hälsosamma, hållbara. Men alltså det yttersta målet med måltiderna är att de ska ätas upp, att de ska hamna i magen. Och det tror jag, kombinerat med att man även jobbar med matsvinn och mäter och följer upp det, så är det en jätteviktig grej att faktiskt följa upp och mäta hur mycket som eleverna, matgästerna faktiskt äter. För att kunna ytterligare förbättra sig och föra en dialog med matgästerna och produktutveckla, nyutveckla. Det var det jag ville säga. Ja, tack så mycket. Då kan vi släppa in publiken. Är det någon som har några funderingar? Ja. Jag heter Marina, jobbar på Åkerö. Jättebra samtal. Det jag är lite nyfiken på att veta mer om hur ni tänker kring det just. Jag tycker att i den här debatten samtalet så pratar mycket om att byta ut köttet. Det är viktigt att man kan tänka. Hur ser du på att byta ut mejeriprodukter? Jag tänker att det är någonting som inte diskuteras jättemycket om, men jag tycker att det är spännande för att om vi ska titta på jag menar, vi pratar om köttet, mejeriprodukter är ju en produkt av samma djur. Och vi pratar om metangas och hela den biten, stor klimatpåverkan. Utifrån min horisont så ser jag liksom att ett byte av mejeriprodukter till växtbaserade mejerier är positivt både om vi tittar på hur det ser ut i skolköken med minskad specialkost, mer effektiv matlagning, näringsmässigt. Så pratar vi om en drastisk minskning av mikroplast, vilket är viktigt också. Och såklart minskade växtskadeutsläpp. Ja. Karin, du var väl lite inne på det, men ni andra får också. Ja, men jag kan bara försöka förtydliga. Jag anser att vi ska växtbasera kost som norm, alltså att mejeriprodukterna ska bort. För att jag anser inte att det är rimligt att vi håller fast i mejeriprodukterna, utan allting bör komma från växtriket. Vad sa du? Vad är främsta anledningen till att vi håller fast i dem? Ja, det sa ju inledningsvis, det är en ganska subventionerad marknad för mejeriprodukter i Sverige idag. De har varit väldigt lyckosamma. De har också en fantastisk bra slogan om att mjölk är starka ben, som vi vet inte stämmer. Men de har ju lyckats med det liksom, och det är ju bara att gratulera. De är starka. De är subventionerade genom EU också. Jag tänkte också som en bireplik att jag tror att mjölklobbyn har så liksom, just som du sa, de har ju mycket slogans på sin sida. Jag tror, vi har ju inte haft skolmjölk någonsin och vatten är en alldeles utmärkt måltidsdryck. Du kan också ha andra, du kan ju ha smaksatt vatten med citron eller vad som helst. Jag tror kanske inte tyvärr att en växtbaserad mjölk kommer att ta över på samma sätt för mjölklobbyn om de resignerar. Då finns det inte liksom den här incitamentet kvar att hela tiden dricka någonting som är vitt. Jag tror att det kommer förändras över tid, men när det gäller mjölkprodukter rent professionellt sett så har det ju äntligen börjat hända så mycket med fräschar och sånt. Och vad vi behöver, det är ju större förpackningar för att sända ett budskap rakt ner. Vi behöver 5 kilo, 2 kilo etc. Liksom. Vi kan inte jobba med små icke-miljövänliga saker, det måste komma på bibbar, större saker. Så vill man någonting med det, då kommer man med de produkterna. Så att, idelöra har det varit på gång. Ja. Nej, men jag skulle säga att mjölk är en väldigt känslig fråga fortfarande. Och här vänder jag mig till dig. Vi skulle egentligen behöva ge en hjälp för tydligare rekommendationer att det faktiskt är okej att göra avsteg från mjölkdrickandet för att underlätta i upphandlingar och kunna stå för ett sånt beslut. Ja, och utifrån de råden som Livsmedelsverket ger så är vi ganska tydliga på att vi tycker att vatten är den huvudsakliga måltidsdrycken och att det funkar alldeles utmärkt näringsmässigt för de allra flesta. Sen så finns det vissa grupper som inte är i behov men som kan vara dra nytta av att dricka ett glas mjölk. Men det är sådana grupper som äter väldigt lite och det är ju inte målet, utan målet är att man ska äta av maten som serveras.
Så att det vi förmedlar är ju att, att vatten ska, är en alldeles utmärkt måltidsdryck. Sen om man går över mot mer växtbaserad matlagning, då kommer ju sådana växtbaserade mjölkalternativ in som en naturlig del. Men här har vi en ganska stark tradition, mjölk är en hjärtefråga. Speciellt ser vi det i landsbygdskommuner. Och återigen, det är ingenting som är svart eller vitt här, för att mjölkproduktion och mjölkkonsumtion är också nödvändig till viss del när vi har en animalieproduktion i Sverige. Och det ger en viss miljönytta. Nej, men bara, jag tycker det är en bra fråga du ställer där. Det är klart att som politiker, om man är på kommunalråd eller riksdag, det är ju en slags målkonflikt också att leva mellan det utifrån näringslivsperspektiv och lantbruksperspektiv. Jag har haft mycket diskussion med bönderna hemma, ska ni veta. Och flera förskolor har ju tagit bort mjölken ganska väsentligt då, för att det blir ganska stormigt på en del förskolor, för man trodde att barnen inte klarade sig. Men personalen såg att de var för mätta helt enkelt med mjölk istället för vatten. De åt lunch och mjölk, det var alldeles för mycket för att överhuvudtaget må bra som barn. Så det finns ju väldigt mycket att erövra och kunskap och kommunicera på det området, för att vi lever fortfarande i att den vita mjölken är bra. Mycket, så det är bra att du nämnde det. Jag vill bara lägga till att jag menar framförallt matlagningsprodukter. Ja. Alltså, om vi tittar på hela spannet med mejeriprodukter, så är det ju framförallt ost som står för stora växthusgasutsläpp till exempel. Och jag tänker utifrån det du sa om just hur man tittar på matvanor bland ungdomar. Så jag tror också att det är ett problem att det är så stor skillnad mellan tjejer och killar och med tanke på järnbrist hos unga tjejer. Och där tänker jag att där finns det en problematik att ta bort köttet helt inom skolmaten. Men då tycker jag att en väg framåt är ju faktiskt att börja titta på mejeriprodukterna istället, för att vi kan ha en balanserad handling och få in sig den här som en utmaning. Om man tittar på drycken, så vill jag bara säga också att jag tycker också att vatten är en superbra måltidsdryck. Men jag tror i skiftet så kan det vara bra att både erbjuda växtbaserad dryck och komjölk. För att inte bara ta bort någonting, utan det finns faktiskt ett lika bra alternativ. Ja. En kommentar på det bara. Du får kommentera. Ja. Det är ju att Livsmedelsverket uppdaterade ju sina råd ut mot skolor förra året. Där vi har ett ökat fokus på hållbarhet. Och där har vi verkligen försökt, jag tror att vi har lyckats, att vid alla tillfällen där vi nämner mjölkprodukter eller där vi har, jag pratar om den livsmedelsgruppen, så pratar vi också om växtbaserade alternativ. Vi hade någon mer fråga. Ja, mitt namn är Denise och jag är från Örebro. Och min fråga var då, hur ser ni på svinneri? För det är ett väldigt vanligt problem kring olika skolor att många faktiskt slänger sin mat. Hur kommer ni förebygga det här? Eller hur tänker ni att man förebygger det här när man, om man drar in en mer elevnorm då? Är det mer att man utbildar olika elever att man inte ska göra det, eller andra åtgärder? Eller tycker att man ska ha, vad anser ni om det? Genom klimatsmart mat som vi arbetar med Örebro, så minskar svinnet, för det är ett delmål och det blir så det, man får det på köpet när man jobbar så med att utbilda och jobba så. Men det är klart det är en lång väg dit. Vi hade 20% svinn 2008, idag ligger vi nog på 12% och ska ner till 10 första steg, så det går att göra det. Så det är en väldigt viktig del, men det är klart svinnet i samhället är ju mycket större på andra områden, det är restauranger och så, men vi ska ju ta ansvar för de offentliga köken, och det kan man komma fram. Sen går ju en del till biobas. Nu börjar jag ju tiden rinna ut, men Karin, ni ville säga någonting också? Ja, mycket relevant fråga, och svinnet finns ju i många fler led också än bara det som är kvar på tallriken, så det gäller att utbilda och mäta och kartlägga och söka grundorsaker i alla led, från förrådet till tillagningen, till beredningen, till vad som är ute i linen, till hur man formulerar sina upphandlingar. Men samverkan mellan alla delar, vi har också uppnått fantastiska resultat. Så vi på alla våra verksamheter mäter vi allt svinn i 5 fraktioner dagligen och kartlägger och följer upp. Och det är det enda sättet.
bara att lägga till, det måste också vara okej att i veckomenyn att det står rester eller att man liksom hittar på några sexigare namn. Men det, alltså det måste vara okej att det är naturligt för oss alla att vi äter upp det som finns i kylskåpet. Och den växtbaserade kosten är ju de facto enklare att spara också och mer hållbar. Så att det måste vara okej att införa det en gång i veckan. Att nu äter vi upp det här, nu äter vi kanske lite olika kring matbordet, men liksom det här gör vi för att det inte ska finnas. Det är därför det är bra att man tar bort mjölkprodukterna eller mejeriprodukterna i och med att de här svaren för de hållbara kylskåpen. Ja, nu är faktiskt tiden tyvärr ute. Stort tack!